Perhaps the weather will get better tomorrow. Vädret blir kanske bättre imorgon. Vädret blir kanske bättre imorgon. How do you know that? Hur vet ni det? Hur vet ni det? I hope that it gets better. Jag hoppas att det blir bättre. Jag hoppas att det blir bättre. He will definitely come. Han kommer alldeles säkert. Han kommer alldeles säkert. Are you sure? Är det säkert? Är det säkert? I know that he'll come. Jag vet att han kommer. Jag vet att han kommer. He'll definitely call. Han ringer säkert. Han ringer säkert. Really? Verkligen. Verkligen. I believe that he'll call. Jag tror att han ringer. Jag tror att han ringer. The wine is definitely old. Vinet är säkert gammalt. Vinet är säkert gammalt. Do you know that for sure? Vet ni det säkert? Vet ni det säkert? I think that it is old. Jag antar att det är gammalt. Jag antar att det är gammalt. Our boss is good looking. Vår chef ser bra ut. Vår chef ser bra ut. Do you think so? Tycker ni? Tycker ni? I find him very handsome. Jag tycker till och med att han ser mycket bra ut. Jag tycker till och med att han ser mycket bra ut. The boss definitely has a girlfriend. Chefen har säkert en väninna. Chefen har säkert en väninna. Do you really think so? Tror ni det verkligen? Tror ni det verkligen? It is very possible that he has a girlfriend. Det är mycket möjligt att han har en väninna. Det är mycket möjligt att han har en väninna. I'm angry that you snore. Det irriterar mig att du snarkar. Det irriterar mig att du snarkar. I'm angry that you drink so much beer. Det irriterar mig att du dricker så mycket öl. Det irriterar mig att du dricker så mycket öl. I'm angry that you come so late. Det irriterar mig att du kommer så sent. Det irriterar mig att du kommer så sent. I think he needs a doctor. Jag tror att han behöver en läkare. Jag tror att han behöver en läkare. I think he is ill. Jag tror att han är sjuk. Jag tror att han är sjuk. I think he is sleeping now. Jag tror att han sover nu. Jag tror att han sover nu. We hope that he marries our daughter. Vi hoppas att han gifter sig med vår dotter. Vi hoppas att han gifter sig med vår dotter. We hope that he has a lot of money. Vi hoppas att han har mycket pengar. Vi hoppas att han har mycket pengar. We hope that he is a millionaire. Vi hoppas att han är miljonär.
Vi hoppas att han är miljonär. I heard that your wife had an accident. Jag har hört att din fru var med om en olycka. Jag har hört att din fru var med om en olycka. I heard that she is in the hospital. Jag har hört att hon ligger på sjukhuset. Jag har hört att hon ligger på sjukhuset. I heard that your car is completely wrecked. Jag har hört att din bil är helt sönder. Jag har hört att din bil är helt sönder. I'm happy that you came. Jag är glad att ni kom. Jag är glad att ni kom. I'm happy that you are interested. Det gläder mig att ni visar intresse. Det gläder mig att ni visar intresse. I'm happy that you want to buy the house. Det gläder mig att ni vill köpa huset. Det gläder mig att ni vill köpa huset. I'm afraid the last bus has already gone. Jag befarar att den sista bussen redan har åkt. Jag befarar att den sista bussen redan har åkt. I'm afraid we will have to take a taxi. Jag befarar att vi måste ta en taxi. Jag befarar att vi måste ta en taxi. I'm afraid I have no more money. Jag befarar att jag inte har några pengar på mig. Jag befarar att jag inte har några pengar på mig.